inget man behöver. Så här långt, Uffe, har jag rätt om jag säger att det är Gladys som leder. Hennes kula var något större än Abbalon Dots, eller? Ja, det var en par stycken lite större, men nu blåser man in på här nu så då växer det här. Får man ta i lite nu, då växer det. Här kommer, här har vi nya ledaren. Hur känns det, Uffe, att man är ledare? Ja, men jag visste det. Jag såg det på. Det var en potential glasblåsare. Det var. Det ordet för kvällen blåser hon på rejält så växer den. Bra jobbat Marie, härligt, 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 härligt. Kom igen Ramon. Det ser mycket bra ut. Det där är bra. Ja, det är nästan sån här gröna lunchballong. Skål. Super. Än så länge. Och fick till en liten sån extra knopp på slutet där med. Ja. Det går alltså, förklarar jag själv inte.